Ja, då var det dags för Unboxing Food Bags med Johan. Igen, nummer 5 om jag inte minns fel. Jag vill bara påminna så här i början om att ni gärna får trycka på tummen upp när ni har kollat. Ger mig lite självförtroende med de här filmerna, och sen funkar det så att man kommer liksom högre upp på någon lista på YouTube. Jag har inte hört riktigt än hur det funkar. Lite paprika, sånt där som hör hemma i kylen. Ett ganska litet salladshuvud den här gången. Vi behöver inte så mycket den kommande veckan för våran meny, våran planering. Vi gör alltid en sån här veckomatsedel så att vi vet liksom så här, vad funkar den här dagen, väldigt kort om tid och så sånt. Vi äter inte så mycket banan längre, men jag tänkte, man vet aldrig, det kan vara så här nödfall. Jag tycker inte det är så gott själv. Men jag tycker det faktiskt, skivad banan på smörgås, det är ganska bra. Det brukar jag köra de gånger jag äter smörgås då. Så. Här testar jag något nytt. Kokosgrädde har jag aldrig kört förut. Det här är för en liten överraskning till min fru på lördag. Det är BF här hemma, så att då får man passa på att göra en lite extra mys. Det får man göra med när barnen är hemma också, såklart. Men lite special sådär, som barnen kanske inte gillar. Ja, eftersom jag köpte flytande på sån där flaska förra gången, så tänkte jag, nu köper jag en sån refill och så man fyller på. Så ja, det är lite billigare, det är ganska mycket billigare faktiskt. Så att ja, så det var billigt med sån clementiner, så jag passar på att ta en ordentlig påse. Den gick inte sönder den här veckan. Lite zucchini. Ska göra zucchiniplättar. Det är riktigt gott faktiskt. Det är en bra grej. Purjo ska man ha till dem också, men det är alltid bra hemma. Och ja, finns det små så ta gärna det. Alltså, jag tycker det är lite bättre konsistens. Som stora blir gärna lite så här mjuka och luftiga, och det gillar jag inte. Ja, så lite det gamla vanliga och sånt. Ja, lite tvål. Honung, jag har kört flytande honung ett tag. Men jag tyckte det var dags att köra en vanlig sån här skedhonung. Jag tycker det är nästan, jag gillar det bättre på något sätt. Ja, ska vi se. Strumpor. Det är grabben, han sliter ut sina så snabbt. Och nu sa han förut, jag har inga rena strumpor, pappa. Och då sa min fru, ja men kan inte du köpa när du ändå ska väg och handla? Och då sa jag, jo, jag får väl göra det. Ja, det är ingen kul färg det här, men ja, det var det som fanns i hans storlek. Som inte hade massor med konstiga mönster på sig. Jag gillar inte det så mycket. Ja, här är det inte så mycket kul kvar i den här påsen. Nästa. Det var lite tyngre. Ja, standard. Det är stilkex. De ska vara med. Sen är jag tur med bröd. Jag säger inget mer. Kör extra starka nu bara för att det ska palla soporna. Så där. Jag köpte två på en gång, det var lika bra. Och sen en blå och en rosa, då är man liksom lite så här, vad heter det, unisex på soppåsarna.
tortillas. Vi ska faktiskt inte göra tacos den här gången. Vi ska göra enchiladas. Och det är jädrigt gott tycker jag. Vi har några till i frysen. Jag tror att det kan behövas några till där i formen. Men det är jädrigt fint alltså. Lite rödspätta. Ungarna gillar så här när man panerar och gör potatismos till. Så att då, man får göra det de gillar liksom. Det är så tråkigt när man inte äter. Samma gamla kaffe. Sen 15 år tillbaka tror jag. Ja, lite tuggummi till mig. Ja, min fru hon gillar makrill. Så jag har på smörgås. Ja. Det kan det vara mer. Pastasås med skinka i tänkte jag. Ja, vad heter det? Korvstroganoff i veckan. Det är sånt där som går hem i alla väder liksom. Ungarna äter. Ja. Ja men lite så. Fetaost kan vara i zucchiniplättarna. Om någon vill ha recept, bara säg till. Det är jävligt gott. Tycker jag. Man måste bara grädda dem i ugnen ordentligt efter att man har stekt dem så att de blir lite fastare. Det blir så. Nej, det är inget gott när de blir för så här, såsiga. Ja. Standard förpackning med ägg. Lite oliver. Ja, jag köpte bara en mjölk den här veckan. För min fru har börjat köra sån havremjölk. Så då går det inte åt så mycket. Jag gillar inte det. Så jag kör sån där. Lite crème fraîche. Ja. Men det här är väl... Det är ganska bra skörd tycker jag. Lite lagom. För den här gången. Då tack ska ni ha för att ni kollar. Och glöm inte att... Lajka. Ses och en trevlig helg.